Hello man! Tjena, tjena! Är det bra eller? Ja, ska du med? Vart är du någonstans? Vakta. Vadå vakta? Jag börjar mitt pass 14.30, jag måste vakta Senta lite snabbt. Jag tog med mig Hulken och El Patron här. Ja, ska du med eller? Vakta Senta? Till 17.00 bara, sen kommer någon att ta mitt pass. Jag skippar nog det Kasper. Vi ses någon annan dag. Ja, görs. Sen när fan börjar han vakta Senta? What the fuck? Här på fällor heter det med välkommen. Lite gym idag. Lite shoulders, lite bix. Fan, det är gym i varje video. Det är helt jävla det. Åh, för fan. Tog precis 2,5 skor på PVO. Alltså mina öron kliar, min panna kliar. Mina legs kliar. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag vill bara springa milen. Nej, det vill jag verkligen. Nej, jag får mer panik idag. Nej, jag kan inte få panik. Det är bara en hörlur som fungerar. Det vänstra, höger helt bra. Honestly, I don't know who the fuck to trust. Is he my friend or my foe? I'm a extra bro. Yeah, she give me that claim as well. I remember back when I was younger, I was happy. Nowadays feel like no one understand me. I'm good at artists, silly, I'm about to ban me. Baby's yellow text. She wanna eat me like candy. Run up the racks, track me. I run up the racks like an athlete. Big facts, you're the dick, six flanks. Ballin' like dick, told her I love her. I ain't really mean that, yeah. Now they just people like funny. Remember way back, she was loving. These bitches sneaky can't come. I got four hoes, they went to a I remember. I sound dog food, no kibbles. Just to give me some thrill. Remember I was really on the block like Tetris. Just to give me some chill. Surfing rock in the parking lot, my weed lighter than like the gay bar blah. I be on her mind like non-stop, yeah. Had to put the hot lungs on my heart. Ser du det här? Bilen är inte tvättad på 3 månader. Ja, jag trodde du menade Möllebil. Och vi landar på 440. 490. 490? Nej, okej, helt ärligt, jag känner att bilen behöver en tvätt. Du, när jag gjorde sådär, vad Theo lacka. Vadå då? Det kan bli repor. Det är dags för en biltvätt. Ja, 100%. 100%, vi kör. Jävlar vad rädd jag blev. Fuck. Åh, lite gott. Fett va? Ja, vad är det för något? Det är lukt i bilen. Oh. Nej. Är det den som hade förra gången? Nej, det är inte så. För den luktade inte så nice. Ta det innan till kameran, jag sa det till dig också. Men senast jag tvättade min bil här, det var, jag tror det var när jag kom här från Skåne. Och det var typ i början eller slutet av juli, jag vet inte någonstans. Det var i somras, eller? Det var i somras, nu är det fan, det är vinter snart. Nytvättad bil. Oj. Tja. Bilen är nytvättad. Jag har inte tvättat den på typ 3 månader. Det känns jävligt skönt. Riktigt nice. Det börjar typ bli vinter. Alltså, jag skojar inte. Det är typ snö i Norrland. Det är fett kallt ut just nu. Så jag tänker typ så här. Vill du hem till mig, grilla lite. Dock har jag sutt på gasol. Så vi måste typ köpa en gasol till vägen hem. Grilla lite korv eller hamburgare. Jag känner inte bastu. Det är fett kallt ute. Jävlar vad så krallig den här tischan, är du gammal? Jävlar. Ja, kolla. Åh, jävlar vad krallig. Du behöver inte lägga den här. Riktigt så här. Det är happy ending på slutet eller? Åh, fy fan vad skönt alltså. Kör här. What the fuck? Tjena, tjena. Det är fredag. Självklart grillar man på fredag. Och nu kommer vi återigen där. Det var öppet här tydligen.
Det är kallt ute nu, det börjar bli kyligt, det är minusgrader, det är snö i Norrland, dit och att man kan inte grilla. Alltså, jag, men alltså på riktigt nu. Nej, alltså inget skämt, ingenting, inte försöka vara rolig, ingenting. Det blir så jävla förbannat på det här skiten, du kan alltid grilla. Nej, de säljer ju grillkol för fan, kolla, Norrlands. Men problemet är att det är en grad ute, och de här grabbarna vill basta och hoppa in i plurret sen. Ja, vi ska hoppa in i plurret sen. Det är en annan femma, det tar vi snabbt. Jag är lite glarre här. Vill det. Här har vi lite korvbröd. Det blir korv idag, det blir lite tjorre. Ja. Här har vi lite stockholmare. Här har vi en obrandad korv. Jag vet inte vad det här är för någonting. Det är för alltså. Nej men det står ingenting. Det kan vara vad som helst. Ja men då kör vi på. Det kan vara veganskt. Låt mig känna och klämma. Det här är jävla inte veganskt någonstans. Vi har ju en leverpastej om vi... Jag har typ känt dig, jag skojar inte sen du var 17 bast. Och sen den dagen jag kom hit så har jag allt. De har stått här hela tiden. Ja men shoutout till svensk honing. Honing? Nej, du säger också halliomi också va? Ja det gör jag. Fin jävla rökar. Oj oj oj! Kan du slida in i mina DMs lite snabbt? Shoutout! Det där går åt helvete. Snap frågetecken. Punkt. Linja 6. Okay. As you can see here, got a great rock right here. Yeah. OG Bobby Johnson. Kolla här. Det är oktober, snart november. Det funkar. Det funkar lika bra under juli och juni och augusti som nu. Jag förstår fan inte problemet. Se en jävla artikel till om det där att nu är grissäsongen äntligen här eller över. Aftonbladet till exempel. Ja, Aftonbladet Expressen. Nej, alltså jag vet fan inte vad jag gör då. Helt ärligt nu. Kan vi bara gå ihop och typ... kämpa tillsammans mot den här skiten. Jag blir så jävla förbannad bara. Kämpa mot vad? Vem har gjort vem? Vem har gjort att Aftonbladet, Expressen och grejer ska hålla på att skriva hela jävla tiden att nu är grillsäsongen här och nu är den över. Jag blir så fucking förbannad. Det går ju inte att grilla under hösten. De säger att det inte går. Nej. Vad är det här då? Vad är det här? Nej, det går absolut inte. Nej, lyssna nu. Jag kommer visa er sen att korvarna är ätbara och de är gjorda på grillen sen. Nej, folk tror vi lallar. Det är det som är grejen. Det är det här, det är skriveriet om den här skiten. De sitter, du vet vad tangentbord är? De sitter med det där och bara... De bara, yes, nu är det höst, nu kan vi skriva att vi kan grilla längre. Och så står det artikel... Nej, nu ska vi gå in här, nu ska vi gå in. Nej, jag inga ord, han är... Smygstarta grillsäsongen, okej. Åh, så måste man subscriba för att läsa. All right, Europa, här har vi de obrandade korvarna. Här har vi stockholmare. Så jag tänker ju, alltså... Jag har ingen aning om vad det kommer smaka, men det blir intressant. Ser ut att vara typ någon slags chorizo typ. Jag vet inte vad det är. Chorizo. Ja, det kan vara exakt. Lägg inte där att det är ingen kol. Åh, nu ska experten komma här. Tedo, jag har grillat mer än vad du har gjort. Och kolla här, kolla här. Får jag bara byta några med kameran. Aftonbladet, Expressen, DN, allt vad ni heter. Kolla här. Kolla här. Fredag 23 oktober, ser ni? Ja, exakt. Får se graderna. Det är en grad ute här. En jävla grad, Janne. Och ändå står vi här och lever livet och... Må som konunge. En till artikel. Jag blir fly förbannad. Shoutout till Johnny Söt, starka senap. Jag söker fortfarande efter spons på den. Så Johnny, du har inte hört av dig till mig. Men jag säger det igen, jag gillar din senap. Det var gott som fan. Nej, det var jävla gott. Den var lite kryddstark. Det är min tredje eller fjärde korv. Jag käkar korv på jobbet idag. Okej, det här är obrandad korv. Vi vet inte vad det är för korv. Vi har gurkmajo och vi har Johnny Söt, starka senap. Nu flyger vi. Jaha, du hade med det. Tack. Oh, den var ju stark den här jäveln. Jag sa ju den var kryddig. Det måste vara, jag tror det är typ 500 000 Scoville kanske. Gå på er, trevlig fredag. Kolla, det gick att grilla. Mer grill åt folket. Ringer på luren, jag bryr mig inte. Käkade en burgare igår, jag bryr mig inte. Käkade i korv igår, fattar du? Jag bryr mig. Vad heter det sådär låten? Jag vet inte. Nej, vad heter det? Jag tror det heter, jag bryr mig inte. Så det som håller på att hända nu är att vi ska köra en giveaway tillsammans med Shark Gaming och Nocco. Vi kommer låta ut 15 stycken nya Nocco skumnissar. Ja, Nocco flak. Jag ska visa er burken här. Så vi har Nocco skumnisse. Den har släpptes för typ, vad var det? 2-3 dagar sedan tror jag. Den har inte kommit ut på marknaden än. Men vi kommer köra en giveaway på 15 stycken av den nya. Lukta. Det är nice, eller hur? Ja, jävlar vad det är så här fräscht. Ja, riktigt nice. Ja. Vänta. Och det är många som vill ha våra smaker. Jag skulle typ säga smultron kanske. Men den är nice. Så vi kommer köra 15 stycken. Jag kommer ge 15 flakon här. Och sen kommer jag även ge iväg den här datorn. Den här datorn är ett jävla monster. Jag vet inte exakt hur mycket den kostar. Jag tror fan den var värd 30 000. Ja, bara grafikkortet var ju 15 papp. Ja, exakt. Bara grafikkortet är 15 papp. Den här datorn är typ
vill nästan säga exakt likadan som den jag har. Och den kommer en lycklig vinnare få. Två tangentbord kommer ge sig iväg, två möss, två headset. Vill ni vara med i tävlingen, det är helt gratis att gå med. Gå in på min Instagram, sampevet heter jag där. Förmodligen kommer det vara det senaste inlägget ni ser på min Instagram. Så det är bara in där, ni ska likea inlägget, följa mig på Instagram, följa Nocco Esport och Shark Gaming. Tagga två polare i kommentarsfältet på bilden, sen är ni med. Det lät väldigt mycket, men jag räknar ut det här. Det tar ungefär 10 sekunder att gå med i tävlingen. Och det är for free, och det är grejer som ger sig iväg för typ så här. Jag tror det var typ 40 000. Så det är ändå mycket grejer. Stort tack till Shark Gaming och Nocco som sponsrar här. Jävligt schysst. Fett nice att göra det här. Och det var fett länge sedan jag körde en giveaway på Instagram. Jag har räknat ut det. Jag brukar köra typ 1-2 giveaways om året på Instagram. Du brukar alltid bara köra stora giveaways då. Ja, du har inget... Nej. Ge ut en korv från Biltema. Nej. Ingen korv från Biltema här. Vi maxar stort. Så vi tänker att vi ska ta en bild till det här nu. Grejen är så här. Det här är bara de som kommer från Wien som kommer fatta det här. Vi ska ju iväg den här nya Nocco. Jag har ju bara en sån burk. Och det, den är tom liksom. Så... Här har vi Legend Soda 2 flak. Nej, vi har Blast där också. Ej. Den är fan nice. Så tanken är att vi ska ställa upp de här Nocco-flaken här och visa liksom om ni kan vinna Nocco-flak. Sen ska vi photoshoppa om varenda Nocco-burk till skumnissen. Så vi ska photoshoppa om. Vi får se ifall de märker. Alltså, men någon från videon kommer kommentera på det. Ja, men de räknar inte med. Vi räknar med dem, du vet, första typ dagen eller två dagarna. Ska jag stå där bak eller? Ja, jag tycker du ska stå där. Här bakom så bara langar du en jävla polsk. Du langar den här och så. Han har vaktat sentan en dag, han tror att han är medlem. Ja, du vaktar sentan en dag! En dag, jag driver! En dag, en dag! Fram med handen. Jag såg att han hade en röding på bordet. Okej, grejen är så här nu. Jag fick den här stolen för typ så här. 2 veckor sedan tror jag någonting sådär. Jag har haft den här stolen i 3-4 år. Och jag fick en ny och jag bara nice. Den här är helt spillans nu. Skitsnygg, svart och orange. Den är jättesnygg. Och jag satte mig och bara, men den var skön liksom. Sen när jag suttit i den ett tag så märker jag. Fan vad liten den här stolen är. För mig är den liten. Jag vet inte vad det är. Alltså den är, om ni kollar ryggen liksom. Den är väldigt tight så här liksom. Den är inte så bred. Om man jämför de här två stolarna med varandra. Jag vet inte om ni ser hur mycket bredare. Den här stolen är mot den här. Jag kollade upp det sen och så såg jag att det här är en king-modell. Alltså en king-size-modell. Alltså mycket bredare. Den är mycket större sitsen här. Den är mycket bredare på ryggen än vad den här är. Och jag ska vara helt ärlig med er. Alltså jag kunde inte sitta i den här stolen mer än 10 minuter. Sen var den för trång för mig. Så jag sitter i min gamla stol nu senaste 2-3 veckorna ändå. Även fast jag har nya. Och det var så jävla mycket frågetecken. Bara, Samuel, varför sitter du i din gamla stol när du har en sprillans ny DX-Racer där bakom dig? Jag vet inte vad jag ska göra med den här stolen. Jag frågade er på min stream vad jag borde göra och folk skrev giveaway. Och jag känner bara giveaway. Vi gör någon ny giveaway som ingen har gjort någonsin. Så jag tänker typ att vi tar den här stolen. Vi åker iväg med någonstans. Vi ställer den bara ute någonstans på någon gata. Jag lägger upp en bild på typ Instagram och bara skriver. Här är stolen, först till kvarn får den. Så det är så vi rullar, Så får jag sitta i min gamla DXR-stol. Den gör sin grej ändå, den funkar skitbra. Så, är 10 minuter satt i den här lacken. Kasper, kan du passa mig här? Är du med här? Men nej, jag har en jättedålig grepp här. Gå på gym va? Alltså nej, jag får panik. Folk ska babbla och snacka och hela tiden. Folk tror att väger 500 gram. Det är ändå, vad kan det vara? 30-40 kg man går och bär på. Men 30-40 kg. Jag vet hur en hantel väger. Okay. Shit, vi får dra ner sätena. Kan du göra det, Kasper? Kan man göra från den här sidan eller? Ja. Är den här? Mannen, vet du hur en bil fungerar? Mannen, jag kan inte din jävla bil, jävla fattar du det? Alla bilar är exakt likadana när man drar ner säten. Har du med här i vloggen så ser jag sönder dig. Tar du med det här i vloggen? Ja, vad kommer du? Kommer jag så sönder dig? Nej, det kommer du göra va? Vi kör med, gå igen. Det kommer inte gå igenom, det kommer träffa rutan och spräcka rutan, men varsågod. Nej, precis. Jag sa ju det. Vi sitter och snackar. Ska vi åka hem till någon och lämna stolen eller ska vi bara ställa den på ett random ställe och köra hidden cam och bara kolla vem som plockar den fortast liksom. Jag tänker typ att det sista alternativet som jag sa nu, det blir roligast. Men det börjar regna ute nu som ni ser, så jag vet inte riktigt. Vi ska försöka om vi kan hitta den och ställa den under något tak. Jag tänker typ Nacka gymnasium här, om de har något så här tak man kan ställa den under. Jag vet inte vart jag snör runt någonstans just nu. Öppna upp grindjäveln. Just nu kör vi lite olaga intrång här. Har du så jävla vattennyckel? Eller så bara rammar ju skiten. Den här sitter fast, vi testar en annan väg. Och vi har stoljäveln som bara ligger här bak. Men det är lugnt, vi löser det. Kolla vad jag löste, en bakväg, vi kommer in här. Nej, grejen är så här. Det spörregnar ute, jag tror inte någon kommer komma hit. Jag tror faktiskt inte det. Ja, då får vi köra på Postnord.
Det är den grejen, det är ju en helt gratis DX Racer stol för liksom fyra lax någonting. Filtestad. Den är inte filtestad. Den här är liksom, jag vill nästan säga att den är factory new. Inte startback dock. Okej, kom. Ja, men vart fan ställer vi den? Där under väl. Här funkar det, okej? Okay? Så, nej, jag inte lurar på mig, vänta. Det är inte så jag med Chava. Okej, okay, vi lägger upp den då. Vad ska jag skriva då? Helt ny DX Racer stol. Vill du ha det? Finsatt. Hämta. Utanför. Nacka. Gymnasium. Okej, okay, där. Sätter du bra text så de inte missar det. Okej, okay, där. Helt ny DX Racer stol. Finsatt. Hämta utanför Nacka gymnasium. Först i Kvarnlål. Uppar. Nu är det bara vänta. Okej, okay, nu måste vi hajda bilen. Det är det jag säger. Ja, det spörregnar ute. Jag tror inte någon kommer komma. Kör som hela dåre. Ja, det som händer är att Samuel lämnar mig här nu ute i regnet. Så ska jag gå och gömma mig. Så ska han köra runt. Han ska parkera där borta. Okej, okay, jag har hittat en jävla... Jag tänker att jag kryper in här. Åh, fy fan. Jag byter position nu. Jag känner att den är inte så jävla bra. Fan vad det är halt. Nej, helvete vad jag var då. Ja, jag har bytt position för tredje gången nu. Jag tror jag hittar en bra vinkel. Fan, jag måste in typ här då. Åh, fan. Mannen, så blöt jag är så jag försökte hitta... Fan. Mannen, jag försökte jäkla upp in i buskar. Kom. Det är någon jävla här. Släpp den då. Tjena! Kom en till bil här! Och det är krig! Jag trodde det var någon som hade tagit den. Den är kvar! Ja, men de sprang och tog den. Vilka då? Det var några grabbar. Nej! Nej. Ja. Va? Nej! Åh, där jävlar! De håller på att veva om stolen. Åh, jävla konungar! Snyggt! Nej, det kommer till bil. Han vänder. Ja. Han vänder! Snyggt, grabbar. Ja! Bra! Ni kom före några. Vad sa du? Du kom före några precis här. Ja, vi ska göra match. Jaha. Så vi bara glider hit och så... När börjar matchen då? Nej, om alltså, typ... Nej, 50 minuter. Ska du ta med stolen till matchen eller? Ja, jag tänkte det alltså. Ja, helt rätt. Ja, men du får den stolen. Fan, schysst. Ja, det är lugnt. Ha det bra, Mars. Ja, det är samma. Tjena. Okej, och jävlar nu. Bilden har varit uppe i typ en kvart. Så det var typ så här, det var typ inte så jättemånga som skrev någonting. Det var några som skrev, här in garna jävel, bla bla. Nej, men precis nu när de där grabbarna kom, då kom det först en bil och vi bara stannade dem. Ska du inte hämta stolen? Är det några grabbar där som tar det nu? Vi bara, va? Och så kommer det en till bil. Alltså, what the fuck. Okej, så det tog typ en kvart innan folk kom. Här är match. Ja, han ska ta med en hit och ha match tydligen. När han sitter på avbytarbänken. Ja, avbytarbänken. Han sitter på sin DX Racer då.